Välkommen Sebastian till vår hemmaplan. Även om vi står i ett kök som är din absoluta hemmaplan, så tänker jag på alla olivoljor som står här. Som är något jag och min pappa brinner för. Det är ju, jag brukar säga, jag har ju olivolja i blodet mer eller mindre. Ja, spännande. Kul att få höra några riktiga proffs här och få testa olivoljan och fördjupa mig lite i de här kunskaperna. Mycket nyfiken att se vad du upplever. Få höra dina personliga upplevelser. För att trots allt olivolja är alltid väldigt personlig. Vad är det du gillar mest i olivolja? Är det starka, kraftiga, peppriga eller är det de här lite mer runda, milda? Nej, men det beror ju helt och hållet på vad man lagar för typ av mat. Alltså jag tycker att de milda ska ju vara till mildare rätter, alltså någon lättare sallad. Men det peppriga kan också vara till någonting som är lite kraftigare. Man behöver tillsätta den här pepprigheten, fräschören, liksom grässmakerna, de tonerna framhäva. Så det varierar liksom helt och hållet till vilken rätt man gör. Och det är ju kul med olivolja, för den kan verkligen variera hur mycket som helst. Och det är ju liksom, det finns ungefär 600 oliver bara i Italien. Olika oliver som har sin karaktär. Som i sin tur påverkas otroligt mycket om väder och vind. Var Italien växer, vilken jordmån det är. Men till och med samma olivsort, samma träd från samma sluttning ger helt olika resultat från ett år till en annan beroende på om det regnar mycket, mycket sol och så vidare. Så att det, variationen är oändlig nästintill. Ingen annan land har så många olivsorter som Italien. Dessutom Italien är så mycket kuperat. Och så differentieras så det får man som enormt stor variation av oliver. I Italien, olivoljekultur har alltid varit nära vinkultur. Där vin växer, där finns en vinranka, finns också en olivträd. Och det har gått i generationer i tusen år att odla fram oliver tillsammans med vinrankor. Och på det sättet finns en kunskap, finns en känsla i att pressa olivoljor av världsklass faktiskt. Och den variation som Italien erbjuder, det ingen annan land kan erbjuda faktiskt. Då börjar vi med den här. Den är för mig, från min hemtrakten, den är en gårdsolja är för mig. Mer än en regional olja. För att de är olivlundar. Växer bara hos producenten uppe på en kulle, en fantastisk mikroklimat de har. Den här producenten har vunnit en internationell tävling som varje år går i Italien. 12 år i rad har kommit till finalen och vunnit 2 gånger på 12 år. Ska du berätta historien vad han gjorde, Guerrieri, när han vann guldmedaljen första gången? Ja, visst. Grundaren av den här firma, Azienda Guerrieri, det är en gammal familj som sedan början av 1800-talet har alltid varit på samma ställe och varit lantbrukare. I 200 år har de varit lantbrukare. Och de älskar sina träd, de pratar med sina träd. När de går ut på morgon med hunden och tar promenaden. Och när de vann första gången, när de fick guldmedaljen, då kom de hem, både pappa och sonen. De gick in i olivlunden och skrek, vi har vunnit! Men det är helt fantastiskt att man har den kärleken till produkten. Då är det ju liksom ren flytande kärlek vi kommer att testa nu. Det är det. Vi sätter väl igång och testar, tycker jag. Ja, nyklippt gräs. Det är väldigt så här gräs, nyklippt gräs, fruktighet, balanserat. Väldigt elegant tycker jag. Tycker jag också. Faktiskt. Och du känner alla de här nyanser som man får i näsan, det ska man också uppleva sen i mun när man smakar på den här oljan. Otroligt vilken färg den har. Och vilken tjocklek. Och det är en positiv grej att en olja har en viskositet som är tjockflytande. Otroligt, det där goda du ska vara beskan försiktig. Sen kommer ju pepparen. Ja, om du suger ut, drar du in luft, du kommer att hosta för att det är så mycket pepprighet här. Sen finns en beska som är fin och kort. Den är inte beständig och så länge beskan
är inte beständig så den sitter kvar länge, då är en väldigt bra beska. Därför alla oliver är beskiga. Och då den här beskighet måste finnas också i slutprodukten. Men en oliv som är för besk, då är negativ. Mm. Då är det ofta att det kommer från olivblad eller någonting som man har fått med i pressen. Ja, eller något annat sort som inte är så passande för. Det ska hela tiden vara en angenäm beska. Ja, det var otroligt, otroligt balanserat. Då åker vi från mellersta Italien ner till södra, till Sicilien, närmare bestämt. Och de oljorna vanligtvis karaktäriseras mer utav att vara mer utav grönsaker än kanske det gräsiga. Och har en kanske tydligare pepprighet men också kortare beska. Här tycker jag verkligen att i smaken av de här gröna tomaterna lyfts fram. Och som du säger, den här pepprigheten men ändå en kort beska. Alltså otroligt mycket, mycket smak, bara fullproppat. Ja, jag tycker jättegott. Och ja, Sicilien är speciellt ö. En speciell region därför att den är en ö. Och där finns mycket, det omringar av havet och mycket mera sälta. Det har en speciell karaktär faktiskt från Sicilien. Det finns vissa som man kan känna till och med en nyans av citroner. Men jag tycker också den här karaktären, den, liksom, den lägger sig i gommen. Och med den här fettman och pepprigheten lyfter maten. Så att bara avsluta med det här i en maträtt är ju liksom pricken över i. Ja, visst. En älskokur dessutom. Ja. Ska vi gå vidare på den tredje oljan? Det tycker jag. Då flyger vi upp igen till mellersta Italien och hamnar i Toscana. Som kanske är det mest kända olivoljedistriktet. Och de är väldigt kända för de här kraftiga, kärva nästan olivoljorna. När det gäller toskansk olivolja, att toskansk olivolja kännetecknas av två fina olivsorter. Den ena heter Frantoio och den andra heter Moraiolo. Och Frantoio kallas för Cabernet Sauvignon, olivoljornas Cabernet Sauvignon. Och själva regionala oljor som kommer från Toskana, de kallas för egentligen den italienska oljans Bordeaux-oljor. Mm. För det är från Frankrike, det är Bordeaux, det stora området där det finns kraftiga viner och allt annat. Och det är samma med toskansk olivolja. Just för att de är Frantoio som är så kraftig, som ger den en känsla av kronisk kocka. Och om vi går på doften, känner du den här fortfarande det här gröna, lite av tomaterna. Men jag känner också mycket av kronisk kocka och lite mandel. En liten annan karaktär. Sebastian, nu när du har provat alla, vilken tycker du är godast? Ja, men alltså, de har ju olika karaktär, de olika oljorna. Men jag måste säga den, så här, den sicilianska med de här tomaterna och fruktigheten är någonting. Att det ändå finns en pepprighet. Jag gillar den balansen. Ja, vill man såklart tillsätta lite kraftiga sen så att den från Toscana med ännu mer grönska och peppar. Och du då pappa, vilken föredrar du? Jag föredrar Guerrieri, gårdsolja Guerrieri, därför att den är väldigt fräsch och elegant, så väldigt elegant, mjuk, rund och mycket tydlig nyklippt gräs som kommer fram. Jag tycker den är bra. Och där är vi för en gångs skull eniga. Och det kanske har med min tradition och vana att vi alltid åker till Italien till Fano på somrarna och äter just den typen av olja som kommer från det området. För det är den jag älskar mest också. Den är, har den här tydliga smaken men samtidigt mest tycker jag allround av dem där. Så att det är den jag, det är min favorit. Men du är ung. Men jag som är äldre egentligen skulle jag överlämna Guerrieri för toskansk olja. Därför att toskansk olja, i och med den där kraftighet som finns och beska och där betyder det extra rik på antioxidanter, polyfenoler. Men Sebastian, vad kul att ha det här. Få kul att prova olivolja med dig och höra vad du tycker är godast. Och det vi kan konstatera i alla fall är att varje olivolja har ju sin karaktär. Och det handlar om att hitta sin egen favorit. Och inte minst utifrån användningsområden. Att man har en för stekning och kanske lite mildare rätter och andra lite mer smakrika till festligare sammanhang eller som en krydda
över färdiglagad mat. Så att det är bara att prova sig vidare och vara noga med att få bara unna sig det bästa. Tack så mycket och tack för att ni har delat med er av era fantastiska kunskap. Tack själv.